står här nu på filmhuset en tidig måndag morgon. Vi ska försöka promota våran film lite. Nej men så det känns bra, vi får se hur det går. Ja, vi tänkte vinna. Det är det vi ska göra. Sen vad vi vinner, det vet jag inte. Vi ska gå in hit och vinna. Kan man tydligen göra. Först det viktigaste är inte att vinna, det viktigaste är att ställa det. Nej, men det blir roligt här. Framförallt för de andra att få se våran trailer blir roligt för dem. Det är avskrivet. Ja, tack. Det kommer bli jävligt fet. Jag tror att folk kommer på sig lite överraskade. Grattis! Upplägget är som följer. Idag har vi två tjejer studenter. Minst hälften bor i villa. De har köpt lax, de har köpt skumpa, de har köpt. Jag vet inte fan vad de har köpt, men mycket är det. Det här är årets fest. Vänta nu, alltså, vi känner inte. De vill att vi kommer. Hur läget? Ser bra ut mot grannarna. Ja. Ska vi bli med morsan med dig? Mister, jag köpte. Ja, vi ska betala för fan. Då är jag 16, har ingen kört. Han är kört. Det är bra. Ja, vi har en kontroll. Det är en rödbuss. Det är Rasmus igenom Frans. Jag visar, han är alltså bestämd. Bara brotta ner, han har tagit Vilken jävla dag! Tricket med att öppna sån här skönhet ligger i... Men Simon har sagt, eller Gud har sagt att han såg det här som... Försöka göra en svensk baksmälla. Det känns mer som en svensk wedding crashes, fast man kraschar inte bröllop utan man kraschar studentfester. Ja, precis. Och, jag vet inte hur rätt citerad de var där med baksmälla. Men det är en amerikansk komedi fast gjord i Sverige och svenska. Den är ganska unik för att vara gjord i Sverige. Så det var väl det vi kände. Han har också sagt om det man har rätt citerat där heller. Då, men att det är inte fint att göra sådana filmer i Sverige, känner ni det också? Men jag tycker att det är ganska skönt att det kommer. Det är lite skönt att ta en paus från den här moralen. Det här är ganska enkelt att tycka om. Eller så pratar man om det. Det går ganska fort. Det är ganska snabbt tempo. Så att det här är lite av en feel-good-film, kan man säga. Vad kan du berätta om era karaktärer? De är väldigt olika, de här tre. Eller fyra, så att jag. Alltså, jag är inget körkort, så jag fokuserar mest på att inte köra in någon. Nej, jag spelar Mister. Han har inget namn, han kallas för Mister. Han är en lillebror. Väldigt osäker och liten snubbe som får hänga med brorsan. Jag spelar då Frans, och det är också lite påhittat namn, men han är lite äldre än resten av gänget, gift, men åker varje år på konferens. Och då plockar han upp de här och ska visa dem lite så här gjorde vi grabbar, nu gäller det. Jag har en dag om året, jag får ha roligt, studenten, det är kvar det gamla. Min karaktär Rasmus är en kille som har det väldigt, väldigt bra i början av filmen. Men precis då i början så gör Annas karaktär Klara slut med mig. Till min stora förvåning. Och det gör ju att de här grabbarna då försöker dra ut mig på en så rolig dag som möjligt. Allt medan Klaras karaktär också får gå igenom lite allt möjligt. Så det är mycket fokus på vårt killgäng. Men även fokus på Klara och hennes tjejgäng då, som också får gå igenom lite allt möjligt, så blir det stort fint crescendo. Nu ses han.
jag spelar en kille som heter Ian, som är en kille som man förmodligen gillar att hänga med, men som ingen vill ha. Det är lite av den här killen som, jag tror alla har haft en sån i skolan, den här som skjuter upp det här med att ta ansvar. Utan vill bara ligga. Jag gjorde lite research. Men alla, nästan alla karaktärer bygger lite grann på karaktärer som faktiskt finns på riktigt, vad vi har fått höra. Sen om det är en skröna eller inte, det vet jag inte. Men Simon Sandqvist då, som regisserar, han hävdar ju att de höll på så här någon gång på 40-talet. Så det är ju gjort 20 år efter. Anna, du kommer alldeles strax upp igen för en annan film, helt annorlunda. Ja, verkligen. Nej, men det var jätteroligt. Det var lätt att liksom, ja, jag spelade verkligen för tjejen i dramat, från alla sätt, men, ja. Nej, men jag blev jätteförälskad i Stasses karaktär, men jag har en pojkvän som har åkt till USA, och han kommer över, av en överraskning på min strand, för att jag älskar, och då för jag två pojkvänner helt plötsligt. Jag står i ett dilemma där, vem jag ska välja. Jag vet inte bara, var det naturligt för dig med tanke på att du har skådespelare som föräldrar? De varnar inte dig att ge dig in i det här? Nej, men de rekommenderar det inte heller. Jag vet inte, det är en jätteproblem, enkel film. Tack så mycket.